Sverige nu, det ska krävas en lön på minst 34 200 kronor, 100% av svensk medianlön för utomeuropeiska medborgare för att få arbetstillstånd i Sverige. Det här föreslog regeringens utredare idag. Regeringen ska dock kunna göra undantag för vissa personer inom vissa bristyrken. Idag är kravet att man tjänar 80% av medianlönen, 27 360 kronor. Det nya förslaget riskerar snedvrida lönebilden i Sverige enligt fackförbundet Saco.